Mitt namn är Linus Wernersson, uppvuxen i Söderhamn, fyller snart 25, vänsterforward. Det var väl egentligen lite självklart val ändå tycker jag, för ny start här och alla bitar fullt på plats och ny tränare och grejer, så det känns bara spännande. Ja, vi har ju kört fys. Nu har jag jobbat i Söderhamn, men de har kört på bra här uppe, så vi var uppe och testade och var upp så mycket som möjligt då. Så det här flyter på bra. Jag har försökt bli lite mer explosiv och starkare då, så där känner jag väl att det har blivit lite snabbare och sådär. Det är positivt. Vi har en tanke med det vi gör och får nöta på här nu. Och matchen vi spelade sist så var det ett steg åt rätt riktning i alla fall. Så. Ja, som lag så börjar vi väl hitta mer och mer liksom. Och personligen har det väl varit lite upp och ner, men det är bara att jobba på. Ja, att vi har en hel trupp först och främst, att alla är hel och friska och att vi kör på det liksom. Ja, jag tror det är längden är bästa alternativet. Ja, vi har väl mål inom laget liksom och sådär, så det är väl det jag kan säga i stort sett. Yes.